Wahlman och körs av Örjan Kihlström. Och mycket intressant är inledningen av loppet. Vem tar hand om ledningen? Två Flying Young, tre Thomas Sina eller fem Fama Currit? Ja, de är alla tre blixtsnabba och det är frågan om någon av de invigna hästarna vill offra sig mot Fama Currit, för det är klart att Ingves kommer ju att prova för ledningen. Startbilen släpper iväg dem. Fama Currit öppnar bra. Det gör också nummer tre Thomas Sina mellan hästar fyra Susanne. Det är invändigt nummer tre Thomas Sina. Här kommer Fama Currit mellan hästar även Johansson med fyra Susanne som har framfötterna in i den första svängen framför Fama Currit. Men det spelar ingen roll. Tycker Ingves i gasen i botten, så galopperar Susanne. Ja, jag vet inte om det blev trångt på något sätt, men de försökte göra vad de kunde för att hålla ut Fama Currit, men det gick bara inte. Galopp i inledning för 11, Sweet and Strong. Hur mycket har Fama Currit vunnit av det här loppet? Ja, att komma till ledningen är naturligtvis väldigt värdefullt, men frågan är hur pass tuff öppningen blev. Första 500 metern, du ska få svaret, har inlett på kilometertiden 1:11,0. Ja, det var tufft och det var ute i tredje spår mestadels, men hon är ju tuff den här mären, så jag tror hon pallar för det. Fyra Susanne har kämpat sig tillbaka, först ytter, andra ytter, sju Spoon Homeline, tredje ytter för nummer två Flying Young. Vart hittar vi då Örjan Kihlström bakom nio Alexia Åsjo just nu som femma i andra spår. Då ger sig stallkamraten något oväntat sig iväg, nämligen två Flying Young och Hans-Ove Sundberg. Och det här är en oerhört talangfull häst, men har väl inte riktigt fått till det i de större sammanhangen, men springa kan hon, det är ingen tvekan om det. Fem Fama Currit där som leder, inleder 1000 meter på 1:14,7. Då har Ingves sänkt tempot där framme. Fama Currit som förlorade för första gången tillsammans i ett lopp med Peter Ingves just senast på Jägersro. Det var i kvalet just till det här loppet. Fama Currit vann ju storchampionatet och hon har varit kullens drottning. Det har inte varit någon som helst snack om saken. Hur ska man kunna rubba henne? Ja, det är, man har hört lite grann oroande ord från Peter Poos stall att hästarna har varit dags med lite infektion och så vidare. Och det ska inte mycket till för att fälla även en sån här stor favorit. Nu kommer nio Alexia Ås via tredje spår, tar upp jakten på Fama Currit som för första gången idag tävlar barfota fram. Det innebär tydligen ytterligare en växel, och kan man ju bara undra vart det ska bära. Ja, hon blir ju lättare fram på det sättet och blir också lite snabbare, och det visar hon ju framförallt runt första sväng när hon svepte till ledningen. Sju Spoon Homeline är först fram via tredje spår. Spoon Homeline som i fjol var tvåa i Oaks bakom Alexia Ås. Alexia Ås som nu skuggar Spoon Homeline. Fama Currit leder med två Flying Young på utsidan. Sju Spoon Homeline kommer via tredje, ser ut med favoriten. Ja, han har inte börjat köra än, så det ser oerhört tryggt ut, även om Alexia Ås ut i tredje spår närmar sig nu. Ryggledaren för nummer tre, Thomas Sina, här kommer nio Alexia Ås i ledningen. Här är Fama Currit i upploppsbörjan. Ingves sitter lugn. Varför gör han det? Sju Spoon Homeline går in i närkamp. Han har kontroll på det här. Fama Currit har kontroll. Hon kommer att vinna även Derby Stoet 2005. Hon är fullständigt överlägsen sina systrar. Peter Ingves, han sitter i sulken bakom Fama Currit. Ja, man är verkligen imponerad av den här tjejen. Ja, hon, jag säger det än en gång, jag skulle vilja se henne mot Tingstarna i det riktiga derbyt. Ja, titta på Peter Ingves, han strålar i kapp med solen. Mycket glad. Du satt väldigt lugn idag. Ja, hon var jättefin idag nu igen och vad heter det? När jag fick ledningen då så var det perfekt. Du, det var körning om ledningen inne i första sväng och jag frågade Stig Johansson om han tyckte det var tajt. Susanne galopperade. Vad har du för uppfattning? Han sa att han tyckte det var det. Ja, det tog faktiskt lite grann i hjulet och hon bröt ner just lite grann i svängen. Det var nog inte meningen, men det är tajt ibland inne i svängarna och sånt händer i alla fall. Hörru du, Thomas Nilsson, han säger att han skulle hellre vilja ha sett henne gå ut mot killarna i nästa lopp. Vad säger du om det? Nej, absolut inte. Utan vi har en häst i framtiden och sen, ja, det är många stora loppen och det är lika bra att möta märrarna bara, tycker vi i alla fall. Vad heter drottningen i Travsverige? Just för tillfället heter hon Fama Currit. Och vi instämmer här uppifrån kommentatorskytten. Fem Fama Currit vann Derby Stoet 2005 tillsammans med Peter Ingves. Peter Pyro heter tränaren. Sju Spoon Homeline slutade tvåa. 3-2 sina trea. Vinnar åt 1,64. Tiden är 14,1 och värdet 1134 kronor. Eventuell V65 utdelning 1350 kronor med fyra Connie Nobel och mest betalar nummer 10 Even Ho över 208,000 kronor. Eventuella dagens dubbelodds nummer 4 Connie Nobel 4,15, 5,48 med 6 Torvald Palema och över 200 gånger med hästarna 10, 11 och 12.